Alltså, känslig tycker jag. Känns, släng ner ciggen i toaletten nu. Släng ner den i toaletten nu. Kan du inte bara berätta? Vem fan är Bronco och Bengan? Jag har hört så mycket om dem. Då har jag ritat lite här. Jag tog så många cigaretter nu så jag blev alldeles... Okej, det här är Bronco. Det är så jag. Och här är Bengan. Lite smalare, jag är lite mer satt. Det här då. Så. Är jag ju. Rex. Men du hette någonting annat innan. Varför har du bytt namn till Rex för det? Ja. När jag flyttade hit så ville jag ha ett nytt liv. Och då tänkte jag, det är lika bra att jag bytte namn. Bronco och Bengan. Det är inget som... Det blev så bra för att vi... jag heter ju Rex. Och det betyder ju Tyrannosaurus Rex. Jag ville bli döpt efter en dinosaur. Och då valde jag att heta Rex. Och då var det en som sa, varför döpte du inte lite Broncosaurus istället? Därav kom Bronco. Och Bengan då, det är för att hon heter Bengtsson. Vi båda 27. Fan inte alls det. Emma heter hon ju då. Emma här står jag. Hon är 26. Nu funkar inte den här pennan. För jag har inte satt på locket. Men hon är alltså 26. Hon fyller 27 om en månad. Jag jobbar med utvecklingsstörda. Jättetrevliga, jätteroliga människor. Fan vad det spålar här. Sätta tillbaka golfbollen ordentligt. Jag är sambo med Robert, Rubina kallas han. Och jag är smålänning, har skrivit här. Men inte snål, det är jag väl inte, Lina? Nej, bara ibland. Ja, ibland. När det gäller att bjuda så är du snål. Jag skulle säga att jag är ekonomisk där. Ja, faktiskt, ja. Jag får... Och jag har alltså bott 14 år i Skåne och 3 år i Stockholm. Det gör att jag är ju mest stockholmare skulle jag säga. Emma då, hon stämplar. Det står städa, men det är studier. Alltså hon har ju utbildat sig nu då. Hon är singel och renodlad skåning. Det är riktigt. Hon är riktig infödd skåning. Så här. Solen lyser på henne. Här har solen gått i moln för länge sedan på mig här då. Skulle snacka lite om min program, om du backar lite så kanske jag känner mig upptryckt i väggen. Vad är det ni håller på med då? Ni har skrivit någonting på väggen här. Ja. Jag fattar, vad är det ni sysslar med? Ja, men vi gör ju så här, vi gör massa saker. Vi handlar, vi tvättar, vi går på Systembolaget. Precis som vilken, nu blir det tyst här, vilken svensk person som helst. Och då tänkte jag, tvätta laundry har vi gjort då. Kan ni få ett litet smakprov på hur det gick förra gången när vi skulle tvätta presenningen? Nej, kan vi klippa sönder den? Ja, det gör vi. Vi tar en i varje. Har man inte julklappstoppar? Kan man sy julklappar på sändningen också här? Ja, fan vad bra. Oj, det knakar. Det knakar. Hur firar ni då? Hunden har pissat på vår presenning. Det är liksom inga problem. Nej, det går inte. Det går ju för fan hur bra som helst. Bara man har en sån här så. Sax. Och då hade jag tänkt att vi går ju på gym. Tränar i grupp ibland. PT kanske. Någon som säger hur vi ska göra sådär. Idén som vi har, det är väl att vi ska kanske göra någonting i stil med att vi lagar en kock. Jag skriver med K, va? Ja, det är K. Jag måste spela någonting helt annat. Vi ska alltså då säga att vi lagar en kockmåltid åt proffsen. Jag är ju ingen proffs. Det blir mycket så här makaroner, köttbullar. Det blir kanske en biff alla Lindström med Bronco Bengan feeling. Och då kanske, vad fan har jag skrivit? Erik Lallerstedt kommer och ska betygsätta den. Han kanske tycker att det är, det här var en fin stuvning. Makaronstuvning och sådär. Eller så sätter han minusbetyg på det. Fan vad ekar jag inne. Vi kanske åker till Ikea, köper en säng. Jag känner att jag... ont i ryggen, skulle behöva en säng liksom. Det kan ju vara roligt att komma dit
och köpa en säng. Det låter ju jättegott. Alla människor ränner på IKEA. Liksom, IKEA är ju svenskarnas... Det är liksom, svenskarna bor ju på IKEA, liksom. Vi kanske tänker så här att vi kanske ska fotografera. Kanske vi provar fotografyrket. Fattar tag i en liten kamera där då. Knäppa av några bilder. Så kan Anton Corbin... Corbin. Komma och betygsätta mina bilder. Eller Bingo Rimer. Ja, lite andra bilder. Lite andra. Typ, det är inte tänkt... Jag fotar ju mycket naturbilder och djur och sånt. Så det här är ju en liten annan bransch. Byta däck på Petronella jag tänkte jag ska göra. Petronella, är det din det är min bil? Nu har jag ingen röd. Hon får bli grön. Hon är ju röd egentligen. Men nu är hon jävligt skitig och där ligger jättemycket pantburkar. Men det sliter väl mycket på däcken så som ni kör. Börnar under. Det har blivit en del slitage på de däcken. Sist här vi gjorde, det kan jag också få se ett litet smakprov, vi gjorde en backvändning. Eller några stycken nere på bilprovningen här i Sollentuna. Det var kul. Det luktade bränt. Frickebod. Eller en... Snickebod, menar du inte det? Eller frickebod, vad är det? Frickebod, är det ett skånskt ord kanske? Jag har aldrig hört ordet. Snickeboa, säger vi. Så att alla ja, det, ja, ett litet hus, helt enkelt. Men vi köper hundkoja, det blir kanske enklare. Då ska vi köpa lite virke och sådär då. Det är någonting jag tänker att då kanske Martin Timmel kan komma och bedöma det då liksom hur fan det kan hur vi liksom har hur vi har snickrat då. Det är ett alternativ att man följer med på alla de här grejerna, lite mat ena gången blandat med lite laundry så kommer ihåg det. Det var väl det jag tänkte och sen nu när jag sitter här bak och vänt på toaletten så tänker jag också dela ut reklam. Kanske till och med på en tandemcykel. Så, vi kommer i våra hattar, hej. Jag ska dela ut lite reklam då. Kan du inte berätta varför har ni hattar? Har du alltid på dig? Det känns som du är så naken när du tar hatten på. Mm. Hatten har liksom bara hamnat där. Så. Det känns som att jag föddes lite med hatten på. Och vi har ju inte alltid de här hattarna. Utan vi har ju, vi kan ju ha andra hattar. Det är de här som vi har oftast då. Och de är ju på alltid. Det är ju när man badar och när man duschar har det hänt att den har varit på. Man har glömt att ta av den. Det kan ju vara att ha handlat med hattarna på. Åh, Limmi, tackos. Men här är ingen juice. Men Limmi, här var läsk. Ja, vi skulle ha juice. Nu har vi där inne. Där var juice. Här, titta. Mejerikorg. Gud! Åh, fy fan vad kallt. Åh, fan, det var ju som att vara där. Men det är Bronco. Är det kvinnliga svaret på Filip och Fredrik? Tycker ni är lite så de fast inte så där jobbiga som de är? Skulle man kanske kunna säga att vi är snäppet modernare än dem? Alltså, jag tycker att de har liksom fastnat lite i det här jag är Filip, du är Fredrik. Medan jag och Bengen, vi är Bronco och Bengen. Ingen är ju bara Bronco. Det skulle aldrig bli något program om Bengen till exempel. Vi förtidspensionär eller hon bryter benet och kan vara med. Då blir det ingenting. Vi är Bronco och Bengen. Och det går att skilja åt. Man vet vem som är vem. Siggen här har vi ju alltid också. Mm. Det får man ju inte glömma. Utan,
Filip och Fredrik, Johan och Henrik, Adam och Alsing. Det är ju modernt, en massa sådana grejer nu. Så vi har ju inte, alltså vi är två kvinnor istället. Det tycker jag svensk tv kan vi behöva lite sånt, va? Ja, jag tänkte, vad ska ni kalla ert program? Ja, då kan vi flytta oss till duschen, skrivit lite mer. Mitt stora feta bröllop. Nej, mitt stora feta syrianska bröllop finns det något program som heter nu då. Och då tänker jag lite att vi skulle kunna heta Vår långa balla roadtrip genom Sverige. Väldigt långt namn. Nej, men då finns det ett kortare här. Vi har ju den här, svenska Hollywoodfruar, svennarna Bronco Wengen. Vi är ju två helt vanliga svenska människor som älskar Sverige. Och vi ska åka runt, liksom, det här är Sverige, så här. Eller Göteborg, Stockholm, Malmö, Umeå. Det är likt. Alltså, det är så som ett päron med svulster. Ja, och så jag är ju född i Småland. Trarid, det ligger här. Liten håla med massa skog. Ja. Men alltså, jag tycker vi kan skruva lite på den här idén, känner jag. Vi måste ju inte heta, det här var bara ett litet spekulation. Vi måste ju inte heta, vi kan ju heta vad helvete som helst. Vi kan ju bara heta Bronco Wengen. Rock'n'roll med Bronco Wengen, vad fan vet jag. Vad är det här, reality? Ja. Vad menar du? Då tänker jag lite så här. Big Brother. Paradise Hotel, Club Goa, baren, och sen har vi ju Skilda världar. Folk är så trötta på det. Det är ingen dokusåpa på Skilda världar. Det är en serie. Det är det inte. Men det är en serie. En serie, stryker vi den. Men de är så dåliga skådisar så att man skulle kunna tro att det är reality. Mm, de har poäng där faktiskt. Mm, det är så. Men det här är ju folk jättetrötta på. Det här ser vi ju folk dagarna ända. Big Brother och baren och, eller hur? Mm. Så att, nu har jag tänkt någonting nytt med det här reality, men ändå liksom inte bara, utan vi skjuter in lite Martin Timell och lite en sak. Martin Timell är känd för att bygga, någon kanske är känd fotograf, så gör vi saker och så kan de bedöma oss hur vi har skött oss. Har ni köpt ordentligt med virke eller vad helvete, alltså lite svårt tänker jag. Men hur det allt där klottret, det ska du väl tvätta väck, för jag tror inte att din pojkvän Rubina gillar det här. Det tror du inte? Nej, jag tror han är så renlig på sig. Fan, det går inte, vet. Nu märker jag inte råd att någonting så. Jag kommer att se ett dugg. Galen! Fittbulle! Här har vi skrivit lite med. Om man tänker... Om man tänker så här... Lyxfällan är det här. Lyxfällan. Fällan. Magnus Hedberg. Jag heter ju Hedenberg, så det är nästan jag. Han har gått på Electrolux Business School. Det behöver inte jag. Jag kan hjälpa folk med ekonomiska krisen då. Kom ihåg, Lina. Kom ihåg när jag hjälpte dig. Mm. Då när du... Det var lite trassel där, ja. Och sen så i något program nu så sa Mikael, ja, man mår bra av att shoppa. Ja, men fan, man mår inte bra av att shoppa och handla. Herregud, skit i att gå in i en affär, annars kommer du aldrig kunna lösa dina problem. Locket.
hunnit skita ner den. Hon har hunnit bajsa ner det på 30 sekunder. Alltså. Fy på dig! Han älskar att vara baken i mitt hår. Det, han sitter och tvinnar och stickar och tovar och har sig helt enkelt. Men Bronco, bor du på toaletten? Har du, kan du inte visa resten av lägenheten? Vill du det? Ja. Okej, okay, kan vi göra. Var ska vi börja då? Ja, men börja vardagsrummet. Ja, vi kommer in här då i hallen. Så här. Så går man in i det luftiga vardagsrummet. Med parkettgolv och vävd tapet. Gud vad, du har massa djur här. Ser jag. Här ligger någon katt här. Det är Frasse. 11 år gammal. Hallå. Ja, det var Frasse det. Jag gör mina egna tavlor. Den har gått sönder så filmar inte den. Han har, kan du tända så att ögon lyser? Här har du en katt till. Om du vill se katten. Nej, vad vill du? Här är en till. Jag har 4 katter. Ja. Sen har du en hund. En hund och en råtta. Det här är Rosalie. Du vill vara med i tv. Du är lite city girl. Hon är väldigt viktmedveten och har lite tältsäng. För någon vill sova över. Karen inte, om karjävlen inte uppför sig, då hänvisar jag. Då blir det bara... Köket då. Inte hunnit städa. Lite vissna rosor fick av min kar innan han skulle iväg. Det här är ingen heroinspruta, utan det är, han har fått lite medicin. Min lilla råtta, han har varit lite krasslig. Ja, bajsbruna skåpsluckor, lite sesamfrön, chokladpudding, kaffe, latte. Så hur säger man i Stockholm? Latte. Cappuccino. Latte macchino. Nej, jag vet. Lite så här pulversås. Man orkar ju inte laga sås från grunden, va? Nej, för fan. Kylskåpet, svensk kylskåp, ska ju då innehålla lite skinka, lätt och lagom gröna nyckel, lite ägg, lätta leverpastej. Ja, här är ju mat hemtaget från restaurang. Ja, lite hälsosam är jag ju. Hälsofil har vi. Vad med cola där? Ja, fast det är ju zero betyder noll. Det betyder okay. Att det är noll socker i. Okay. Tranbärsdryck. Gammal majs. Jag kan slänga den. Ja, det är väl lite så. Sovrummet då? Där allt händer. Här. Och the master goes down. Oj, det var någon som redan låg i sängen. Hallå du måste bära det där inne. Kom här Kalle. Kom upp i sängen. Här Kalle. Kom då. Kom. Kalle. Lägg ner. Ja men ligg på han då. Ja men. Gör så med din nya nalle. Den ska jag lämna tillbaka. Sen pikar den inte tröttnat på den. Spara kvitton. Min unge drar sönder den. Du, det finns ett program som heter Drömmen efter ett barn eller sånt. Hur fan man nu kan drömma om det, det fattar inte jag. Det var väl inte mycket mer med det. Vi har ju verandan då. Och den jävla verandan. Den är ju för fan, alltså den är ju lika lång som hela lägenheten. Alltså, aj som fan, gjorde ont. Den är ju liksom, den är... Du får se själva. Du kanske tända du light. Lampan. Hur stor den är. Jag är jävla stolt. Nu syndar jag lite här till och med då. Bara du går ut så. På väg. Åh fy fan vad kallt. Här sitter vi. Bronco och Bengan bor här ute. Här virar vi om oss våra filtar och... Skål! Skål! Ja. Linnitur! Ja, den var inte så farlig, men den här. Tar du den också då?
Nej. Jo, men det är okej. Okay. Ja. Sluta piss nu. Gå åt för fan. Kom igen nu. Får köra till. Gott. Inte se då. Nionde shotten. Det finns inte här. Nej, jag vet inte om det finns på. Fan, du är duktig som kan hålla räkningen. Eller hur, Kalle? Bara filma. Kiss, kiss, kill, kiss, kill. Jag har blandat. Då är de äckliga. Då är det elfte shotten nu. Ja, de var starka. Ja, men här är värre, alltså. Nej, jag tror den lille blev värre. Var det där? Så här fryser jag bara skakar. Hela kvar bara skakar. Gå. Här har vi en grupp. En soffgrupp. Som jag ska... kränga på någon. Det låter jag inte höra. Men på lite... ditt prat här och jag är trött på din rök så jag tror jag går in här. Hej då Bronco. Hej då.